Så, det är fredag och vi har den 2 maj. Lite trav på gång till helgen, Krille, hur är läget? Det är bara bra, absolut. Förra veckan så ska jag lämna lite handlingar, tycker jag. Ja, det Det behöver vi började... inte ens diskutera. Nej, det började inget bra och det blir bara värre sen. Hade inte en siffra rätt där. För fotboll pratar vi inte heller om den här gången. Vi gör inte det, va? Nej, det gör vi verkligen inte. Fy fan vad ledsen jag var. Var du det? Ja, fruktansvärt. Jag tyckte de var utspelade. Ja, det var Det inte kul att se. var två lag från samma land. Sådär. Jag tyckte förra året, Storebro brukar vinna finalerna på Ja, hemmaplan. ja. Så syntes förra året och det blir säkert samma i år. Ska man försöka se någonting positivt i det som Chelsea supporter, kanske det är att ändå Atletico vore lite charmigt om de fick vinna. Ja, det är klart det är det. Även om de får svårt. Ja, det tror jag också. Ja, precis. Örebro här då. Ja. Elitloppsbiljetter på spel, men bästa loppet kommer i sista avdelningen tycker jag. Deras International, vad det nu heter, 3 km-loppet. Det här gången har de lagt det som sista lopp också. Ja, men det Tycker gillar vi. Det jag. Ja, gillar det vi. gillar vi. 15 hästar ska avsluta med. Det är superlopp ju. Ja, första loppet här kommer han ut igen då, BBS-en. Jag tycker det var otroligt vettigt beslut att skriva av Elitloppet av ägarkretsen runt den där. Det har något där att göra. Nej, för det första har han ingenting där att göra och sen så sliter det något fruktansvärt av de två loppen. Det är cementbana, de springer 10 blankt runt om. Du får inte andas en meter. Det är inte många 4-5-åringar som inte tar stryk av de två loppen. Så det tycker jag var vettigt till slut. Bra. Jättevettigt. Han har ingenting där att göra heller för den delen. Nej. Nej. Men innerspår här, vi får försöka igen då, men han tråcklar sig nog ut på något sätt, det tror jag. Han kanske till och med kan svara utåt. Det är väl femman där som är riktigt, riktigt startsnabb, Eros Toma. Just det. Men och fyran kan vara... Ja, nej, jag vet inte. Jag tror att han gör ett försök faktiskt. Och svara ut dem redan från start. Nu vet inte jag riktigt, för att om jag minns, är det 2 veckor sedan man sista? Det borde ju redan ha inkvalat till finalen på Elitloppshelgen. Är det så att han ska få tävla in final till sen i brons förmodligen då? Men ja, vi ska försöka här och då tycker jag som så att om man nu ska försöka välta en sån här stor, då ska man ha så mycket streck som man kan. Jag har plockat med 6. Jag har ju rankat den efter den. 1, 11, 2, 7, 5, 4 har jag rankat det här loppet. Ja. Och på jokersystemet tycker jag man ska ha den som utgångshäst då naturligtvis. Men Just det. sen mycket C-hästar. Det drar enormt om jag förlorar. Det är ett fint lopp det här tycker jag. Ja, det Alltså. tycker jag. Det kommer vi nog få se här nu närmsta månaden. De kom ju ut här. Alla har ju redan gjort årsdebuter och de vill väl ut på rikstoten här och visa upp sig nu. Hur var det med Amiral de Värn förut? Jag ser att du har med den som sista häst där. Ja. Den var väl, var det förra året på hösten den var bra eller hur var det? Ja, det var det. Och sen är det Erik som kör. Jag tänker inte gå åt mig på honom någon mer här. Han har varit med på de flesta lapparna. Ja. Ja, men det är bra. Jag tycker det här är... Om man då bortser från DBS och kanske till och med från Kanacka kommer senare så tycker jag det är en svår omgång. Vinner de där två så visst, då blir det väl inte så hög utdelning. Men i nästa lopp här så är jag... Om jag resonerar så på mitt sätt att se det så är det en svår omgång. Och jag är tvungen att spika en favorit här. Trots att jag inte tycker om när de inte har varit ute på Rikstoto. Men Åke Lindblom, han vinner han så vinner han på Örebro, V75. Och den har imponerat otroligt på Solvalla. Och då duger de på V7 hoppas vi. Jag spikar den trots bakspåret. Men 9 behöver inte vara helt fel. 2,60 han är gynnad av. Bra stam. Jag tror det kan bli någonting det där. Det är så. Vinner han så vinner han hemma. Det är ändå bara hälften på ettan. Så att 38 har jag på datorn här nu. Just det. Det är ingen jättefavorit. Så du spikar 9. Ja, vi spikar 9 i det här loppet. Guldivisionen då, Elitloppsbiljetten till start här. Digitalen ska väl ut igen. Ja. Nu möter han ju verkligen enkelt motstånd. Men han får gå tuffa lopp. Han får göra själv för säkert den här hästen. Det är dödens varje gång. Och det blir den här gången också. Det är jobbigt. Egentligen hade jag tänkt att spika Reven d'Amour i en sån här omgång. Björn Goop upp, spetsläge. Ettan släpper nu. Och
knappt han skrek 15% eller 15%, men galoppen sist var ingen rolig. Nej, den var ju inte det, nej. Nej, det hade han gjort ett bra lopp sist på framspår, då hade jag spikat honom. Han gjorde väldigt hyfsat lopp efter, men det är inget bra att han galopperar. Nej. Då hade jag faktiskt framspikat den där. Han har en tvåa högst upp i raden. Gör han bort så här imorgon, då är det inget roligt att starta igen. Nej, nej, nej. Så att, klar första häst. Går det så går det, som jag brukar säga. Men du spikar den inte ändå på grund av det? Nej, det var galoppen sist som gör att jag inte vågar det. Jag vet inte vad den berodde på. Han tog ju upp då direkt, han märkte han inte fick ledning. Och sen, ja, men det beror väl ofta på att de känner av någon liten småskada eller någonting sånt, eller hur? Någon har ju sagt det förut, att de flesta galopperna beror ju på att de har ont. Känner av någonting, ja. Eller får sprut i ögonen eller någonting. Är det. Så, ja. 3-9-1-2 har jag med. I det här loppet. Då håller vi inte på nian, va? Nej, jag håller och håller. Det är den enda hästen som har Elitloppet att göra utav den här. Ja, självklart. Säg till exempel att Win Me Credit till exempel skulle tas till Elitloppet. Ja, alltså, det är jävligt märkligt det här att man får en Att han lägger en biljett på ett sånt här lopp. Det känns som de flesta andra uttagningarna har varit bra mycket tuffare. Ja, så rent generellt tycker jag det ska vara ett rent inbjudningslopp. Ja, nästan. Alltså här kan du... Man ska inte kunna kvalificera sig på ett lopp till att få en elitloppsbiljett. Det tycker inte jag. Det kan ju det. Men det är en häst som har där att göra. Resten har ju... Ja, det är knappt silverdivisionshästarna. Men ja, nej. Men det är märkligt. Men vi får väl se. Vi får väl hoppas spelmässigt sett då att Revenda Amor vinner det här loppet. Just det. Bra. Klass 1-loppet här då. Björn Goop på innerspår. Han missade sig från innerspåret. Men då kom han ut på en gång. Så var han. Nu är han nog tvungen att försöka ladda en gång till här. Bra chans, vi kan kalla det. Känns det så? Ett favorit som är Håkan K. Persson. Ja, bara en treter här. Men det är på Axelvalla det. Nu ska vi upp på V75. En konstig favorit. Dålig kust, svårt läge. Det luktar vingel och elände för den här favoriten. Så att det är svårt att köpa det. Ja, alltså att han blir favorit, jag begriper ingenting. Nej. Det är dålig kust helt enkelt att ha ett vingeläge redan från start. Förmodligen tycker jag att han har en jättebra häst, vill framåt och ett tredje spår, en hel kurva. Och... Nej, jag tycker att ettan ska vara först. Jag har rankat 1-6-9-7. Jag är bara råd med 4 hästar, men ja, ettan har häst, utgången var det kallas, så sen ska hela högen med det här loppet. Ja. 4-6, 1-6-9-7. Han kommer med som fjärde häst i alla fall, Håkan Persson. Ja, han får vara med. Ja, han kanske ramlar in den där ändå. Ja, man vet inte. Det har ju den där sexan och nian, framförallt nian där, drar ju otroligt på sträckan. Näst största favoriten då, eller kanske till att bli den största, den är väl kappet, ja det är den, Kanacka här. Och det är ju upp till Erik Adelsson här hur han har tänkt sig att köra det här loppet, om det ska tävlas eller om han ska släppa ledningen. Ja, jag har inte sett någon intervju med Erik än, jag har inte pratat med honom heller. Hur han resonerar. Släpper han då är nog loppet över. Då kommer han tvåa. Tar han emot han så lill chans att vinna. Och öppnar upp för lite andra hästar också kanske. Ja, framförallt trean här. Untersteiners kanon som kom ut direkt och vann på kanontid. Den har jag rankat först. Med bara tanke på att det ska bli tävling av det här loppet. Ja, men det är det. 3-4-2-6. 3-4-2-6, intressant. Här på den här loppet. Och jag skulle bli förvånad om någon utöver de här kan vinna. Jag vet, det var lite snack i höstas om Örbäckens Cruella, eller om det var förra sommaren, då gick några fina lopp. Men det är lite halvdålig uppkoppling här idag, men vi får köpa det. Jag hörde inte vad du sa, det hackar lite grann. Nej, men det finns ju några hästar som var fina förra sommaren. Örbäckens Cruella, bland annat. Men vi nöjer oss med 4 hästar. Ja, vi får nöja oss med dem där.
Nästa lag kommer då andra spiken här omgången. Det är väl inte så svårt att jag ska lista ut att jag måste spika honom igen, Kresi. Nu har han i alla fall fått ett framspår. Ja. Örjan som dricka 1, det brukar lukta på honom med huvudlaget. För det, och så alltså, sitter han i ledning sen i loppet slut och ingen har ju någonting. Mm. Men bara, för mig är det lite, det är lite konstigt för mig att den då inte, att inte fler spelar den. Alltså, den är ju andra favorit. Och skulle han inte få ledningen, då kanske han sitter i ryggledaren på till exempel Mr. Chicago. Han vinner ju lite ofta där, Örjan, så det har ju ingen betydelse. Nej. Det finns några snabba där ute, framförallt Lotus Elan. Men ja, han får i alla fall en fin resa den här gången. Det är bara att titta på den här förstås på 8 och 12. Jag tycker det är en bra spik. Jag tycker det är en jättebra spik i förhållande till streckfördelningen. Ja, kommer att behålla fördelningen så ungefär som det ser ut nu, tror du? Kalle Lindblom. Ja, kanske 25-35. 27-33. Någonstans där. Men han blir i alla fall inte favorit. Det blir han inte. Det blir mitt Chicago. Okej. Okay. Tresson de Värn där emellan. Ja. Men den är ju trots allt inte tillräckligt snabb för att hålla ut trean. Kanske Örjan kan få lite hjälp en bit här av en liten solfjäder. Det är inte omöjligt. Okej. Okay. Ja, men det är bra, det är bra. Vi spikar vilket fall som helst. Jajamän. Du gillar ju spika den. Ja, jag gillar spika. Då har vi mycket hästar i sista, antar jag. Ja, precis. Bästa loppet, svåraste loppet tycker jag. Mycket pengar, va? Det första, nästan 400 000. Det är kul. Här tycker jag att de som står 40 meter bakom är... egentligen skulle det vara som så att 11 stod längst bak. Hur de ska ta 20 meter på den, det här är obegripligt svårt att förstå. Det är, jag tror att de är chanslösa. Jag tror att det står antingen någon ska hjälpa start eller så de på 20-60-fållande som det kallas. Först då, jag rankar 11 först. Absolut, det gör jag. Men sen kom ju nummer 8 tycker jag som har fått en otrolig kursförstärkning här gången. Och bra är den, det vet vi. Så 11-8, sen har vi några där framme. Det är 6-2-5. Hans Kreba, eller J.B. Kreba sen, tyska efter att lyckas leja Björn Goop, och det måste väl betyda någonting. Verkligen. Han har något att åka med. Men jätteförstärkning på uppen. Så ser det ut. Jättebra. Alltså New Line och On Track Piraten, du menar det, även om det är väldigt långt lopp, att det inte räcker för att det är för långt fram? Nej, Piraten faller på kusken och framförallt. Att Strömbar kör själv, men jag kan aldrig se de här par 20 meter på Mjölby Viking. Det går inte. Nej. Det får vara hur stark som helst på Omec. Men nej. Jag får stå mellan då. Antingen ska jag någon på start eller så står det mellan 8 och 11. Vi har alltså 5 hästar i sista loppet då. Ja, 1920 rader. 1920 rader. Intressant vecka tycker jag. Jag tror det blir någon utdelning? Ja, det tror man väl igen. En kan ju vinna, men att tre av de här, att alla tre ska vinna, då Sugarlighten, Digital Ink och Kanaka vinner alla tre, då ja, det förstår ju vem som helst. Att det inte blir utdelning, men en kan, en tål man på V7. Just det. Ja. Jättebra, nej men det har vi sett förut, det har både varit en och ibland två stora favoriter, och ändå kan det bli en miljonutdelning liksom. Det kan ju bli två favoriter också, men då måste ju skälla något otroligt inåt på den andra lopp. Då måste ju längst ut på högerkanten. Ja, just det. Då gör vi. Lycka till helgen, Krille, så hörs vi snart igen. Lycka till. Hej.